Ja, huruvida nej-sidans försprång skulle stå sig eller om ja-sidan skulle lyckas gå om var oklart in i det sista. Men när rösterna i den schweiziska folkomröstningen hade räknats så stod det alltså klart att landet inte kommer att köpa de 22 svenska superjasplanen. Affären skulle ha kostat ungefär 23 miljarder kronor och från nej-sidan tycker man att de pengarna hellre kan läggas på till exempel skolor. Något som också kan ha fått folk att rösta nej är den svenska ivern att försöka få till ett köp. Alors ça a eu une grosse influence sur la campagne. Même je dirais une très grosse influence. Et c'était extrêmement anecdotique les interventions suédoises, très anecdotique, très des détails sans importance en réalité et ça a été gonflé énormément. Han håller just nu på med en dokumentär om JAS-omröstningen och har på nära håll följt frågan. Och han menar att superJAS-planen kanske ändå inte är helt uträknade. För om inte dagens Tigerplan ersätts så kommer snart det schweiziska flygvapnet att sakna flygplan. Je pense que il va y avoir une idée de louer des avions, de trouver une solution intermédiaire parce que la défaite ne va pas porter sur la nécessité de l'avion. Est-ce que ce scénario, est-ce que ça exclurait Gripen? Non, je pense pas. Les autres sont plus chers, c'est clair, et personne n'a dit il faut acheter les avions les plus chers. Donc le dossier reste ouvert. Il me semble que le dossier reste ouvert, oui. Det tog flera år för landets regering och parlament att komma fram till beslutet att köpa Gripen. Och efter dagens nej så väntas därför ett nytt försvarsbeslut ligga långt fram i tiden.